Nu ska jag ge en kort översikt av de lagar och regler och den etik som gäller inom journalistbranschen. Och vi börjar med tryckfrihetsförordningen, TF, för det är liksom grunden. Det är alltså en grundlag som stiftades redan 1766 i Sverige. Och den syftet med tryckfrihetsförordningen, det är att ge enskilda människor rättigheter gentemot makten. Så det, den finns inte bara till för journalister, utan den finns till för, liksom, för hela allmänheten. Så. En av grundprinciperna i den är ett förbud mot censur. Och då är censur att myndigheter går in i förväg och granskar innehållet i medier och sen hindrar dem från att spridas eller publiceras på olika sätt. Så det är det som är liksom definitionen av censur. När medier själva väljer att inte rapportera om saker så är det alltså någonting annat. En annan bit i tryckfrihetsförordningen det är att det måste finnas en ansvarig utgivare för journalistiska publikationer. Och det är liksom den personen som kan bli juridiskt ansvarig för innehållet. Alltså inte enskilda journalister, liksom, utan det är ansvarig utgivare som tar den smällen i stort sett. Två andra väldigt viktiga principer i detta, det är meddelarfrihet och källskydd. Och meddelarfrihet betyder att även sekretessbelagda uppgifter hos myndigheter får lov att lämnas ut om man gör det syfte att de ska offentliggöras. Så finns det en massa undantag från den regeln, så de är bra att känna till. Men det är det som är grundprincipen. Liksom. Och att man då är skyddad som källa om man gör detta. Sen har vi också en stark offentlighetsprincip i Sverige. Och grundtanken där är att de handlingar som finns hos myndigheterna i första hand så ska de vara offentliga. Det finns många undantag, men det är det som är grundtanken. Liksom. Så finns det en massa brott som man kan begå inom sitt journalistiska yrke som man gärna ska undvika. En av dem är då förtal. Det är ganska svårt att bli dömd för förtal just i Sverige. Det måste vara en ren lögn som man har spridit om en privatperson. Så att om det handlar om en organisation eller ett företag eller så, då är det inte förtal, liksom, då är det okej. Utan det måste vara just en privatperson. Hets mot folkgrupp är en lag som man ska undvika att bryta mot som journalist. Uppvigling ska man inte heller ägna sig åt, för det är brottsligt. Och det är alltså att uppmana att begå brott. Så det är okej att berätta, till exempel, så här går du tillväga om du vill odla cannabis, för det är information. Men att uppmana folk att odla cannabis, det är uppvigling och det är olagligt. Vi har också en sekretesslagstiftning i Sverige som är bra att känna till om man är journalist. Och sen har vi yttrandefrihetsgrundlagen som är väldigt lik tryckfrihetsförordningen egentligen, fast den är anpassad just för radio och tv. Och bland annat så innehåller den särskilda krav på public service och att det ska vara opartiskt just där i Sveriges Radio, Sveriges Television, Utbildningsradion. Upphovsrättslagstiftningen ska man också känna till att den finns som journalist. Så det är liksom lagarna så, som är de viktigaste att kunna som journalist. Men sen finns det också något som heter spelreglerna för radio, pressradio och tv. Och det är alltså en helt frivillig överenskommelse som man har träffat inom mediebranschen med olika stora aktörer. Så det är inget lagbrott att bryta mot spelreglerna. Så det värsta straffet man kan få det är att man kan bli tvingad att publicera klander som är liksom beslutet och varför man då har gjort fel och brutit mot reglerna. Och sen kan man få betala en expeditionsavgift och den kan vara upp till 30 000 kronor. Så det är inget jättebelopp, men ändå. Man kan säga att generellt så efterlevs de här reglerna inte fullt ut. Och av de anmälningar som kommer in av liksom brott mot spelreglerna så är det ungefär kanske mellan 1 och 5 ärenden i månaden som blir fällda då. Man upplever att man har faktiskt brutit mot reglerna. Och det är flera olika instanser som man kan anmäla brott mot spelreglerna till. Och det är Allmänhetens pressombudsman, PO, Pressens opinionsnämnd. Men det finns också en särskild granskningsnämnd som bara tittar på radio och tv. Och sen så finns också Journalistförbundets yrkesetiska nämnd som tittar på just yrkesetiken hos liksom enskilda journalister. Så gå gärna in och läs hela spelreglerna. De är intressanta och inte så väldigt långa. Jag har lagt upp dem på nätet. Man kan också till exempel gå in på Svenska Journalistförbundets hemsida och läsa spelreglerna där.
Nu ska det handla om opartiskhet, som man då tillsammans med begreppet saklighet ser som en väldigt viktig grund för journalistiken överhuvudtaget. Och jag tänkte också gå in lite igen på begreppet objektivitet och lite på konsekvensneutralitet. Så att bara snabbt, det här med saklighet då, en av grunderna för journalistiken, det är att man försöker skriva så korrekt som möjligt, att man dubbelkollar sina fakta, att man använder sig av källkritiska principer, sådana grejer, så att man får rätt liksom, innehåll. Så. Och sen opartiskhet då, tillsammans med den, det är att man ska vara neutral. Liksom. Att man ska ge en allsidig och rättvisande bild av verkligheten. Att man ska behandla varje ämne så allsidigt så att publiken själv kan ta ställning till vad man tycker. Och tanken är liksom att journalistiken ska vara neutral. Och genom det så litar ju folk på det som presenteras, att det är neutralt och sådär. Liksom. Och att man lite grann bygger sin verklighetsbild på det som står i medierna så att man tänker på det. Så att som journalist så ska du alltid vara neutral. Du ska inte själv ta ställning liksom, i det du berättar. Så du ska utgå ifrån fakta eller redovisa andra människors åsikter, men inte dina egna åsikter. Publiken ska inte ens kunna gissa vad du själv står i frågan utifrån det som du har skrivit. Och det finns lite olika sätt att se till så att man gör detta. Och ett är till exempel att undvika värdeladdade ord, för det är lätt att man smyger in någon slags värdering kring så här. Finns en risk eller chans för att någonting sker, eller den här klassiken om man vill ju beskriva någon som en terrorist eller som en frihetskämpe. Så att man tänker lite grann på vilka ord man väljer så att man inte så här råkar avslöja hur man tänker genom sitt ordval just. Det är också jätteviktigt att man gör ett representativt urval, både av fakta och av liksom intervjupersoner och sådär. Så att man inte snedvrider själva urvalet. Så att man till exempel, även om man har en vinkel så tar man även med sånt som kanske motsäger den lite grann. Liksom. Så att man just ja, man ger båda sidorna hela tiden av saken. Och det är väldigt viktigt att om någon får kritik så ska de också ges möjlighet att bemöta den. Liksom. Så att man verkligen låter båda parterna komma till tals och sådär. Och det gäller också att tänka på den här balansen mellan båda sidorna. Så sådana grejer som vem som får sista ordet i texten eller inslaget. Sådär. Så att man tänker lite grann på liksom, att man är så rättvis som möjligt där. Och sen så är det en princip också att helst så ska representanter för alla berörda parter komma till tals på något sätt. Liksom. Och ibland så är det omöjligt, men då ska man ändå på något sätt försöka få med de här motargumenten. Och det kan man till exempel göra själv som journalist. Även om jag intervjuar en person som har en ståndpunkt så kan jag ställa väldigt kritiska frågor då för att visa att det finns ett annat sätt att se på saken. Eller så kan jag liksom själv framföra den andra sidans bästa argument. Så att man ändå försöker ge båda sidorna liksom. Ett begrepp som har med opartiskhet att göra, det är objektivitet. Och det betyder då frihet från påverkan. Och det är ett begrepp som man pratar mycket om inom journalistiken, men det finns lite olika sätt att se på det. Liksom. Det är lite omstritt. Sådär. Men någon slags medelväg där är väl att alltså det är omöjligt att vara helt objektiv, menar de flesta, men att man ändå ska eftersträva det, att det ska ändå vara målet så gott det går. Liksom. För man inser ändå att alltså det är väldigt svårt att bara skildra eller spegla verkligheten rakt av inom journalistiken. Det blir lätt att man liksom på något sätt tolkar den eller konstruerar den och sådär. Och samtidigt som en forskare som heter Peter Dahlgren i medie- och kommunikationsvetenskap citerar jag för att han säger att medierna måste ge en någorlunda vedertagen och användbar bild av den objektiva verkligheten. Att det är det man ska sträva efter liksom. Och så samtidigt finns den andra sidan, och det är till exempel i en bok av journalisten Maria Kyschen som heter Att skriva börja här, så har hon pratat med en journalist som heter Pernilla Alsen som säger så här: jag menar att journalistik alltid är subjektiv. Man har alltid valt en vinkel, man väljer vem man låter komma till tals och man väljer ett sätt att berätta om saker på. Och då känns det ärligare att visa att det är så det är. Det här är jag tycker och tänker och känner så här. Det här är min utgångspunkt. Så den ståndpunkten finns också. Liksom, att man är ett subjekt när man är journalist och då är det bättre att berätta det, förklara det så att publiken vet var man står. Liksom. Men jag tror att de flesta inom journalistkollektivet är ändå inne på det här att
Man ska ändå eftersträva objektiviteten även om det är svårt. Liksom. Till exempel i boken Så arbetar en journalist så skriver man att det är klart att det inte finns objektiv journalistik för all journalistik bygger på val. Men att journalister ska ändå sträva efter att skriva så korrekt och sakligt som möjligt genom att kolla fakta och bygga på fakta liksom, i sina redovisningar. Så det är helt okej med lite berättarglädje liksom, och det är helt okej med så här personliga reflektioner typ att ja, men de såg trötta ut. Det är okej liksom. Men rent tyckande, det ska inte vara med här i journalistiken. Det är också väldigt viktigt att publiken vet vad det är för text eller så som de får. Om det är en faktaredovisning eller om det är någon slags kommentar eller om det är så här rent löst tyckande. Det ska vara väldigt tydligt. Och sen tänkte jag prata lite grann om begreppet konsekvensneutralitet som finns inom journalistiken. Den är också delvis omstridd, men det finns en tanke då att journalisten ska vara neutral till eventuella positiva eller negativa konsekvenser som en publikation kan få. Så att om vi publicerar den här nyheten så kommer det förmodligen att bli så att ett företag går i konkurs eller att någon måste avgå eller att folk till och med får möjlighet att begå brott kanske. Men att det där kan inte medierna ta ansvar för. Liksom. Man ska bara alltså, berätta nyheter och liksom redovisa fakta och sådär. Och sen så vad som händer sen, det ska inte ligga på mediernas ansvar på något sätt. Så det ska man inte tänka på och ta hänsyn till utan man ska bara producera. Så det är ett lite omstritt begrepp, men värt att känna till konsekvensneutralitet. Nu tänkte jag prata lite grann om olika typer av texter som kan finnas i tidningen. Allt från reklam, nyheter, kulturtexter och åsiktstexter. Så reklam vet de flesta förmodligen vad det är, alltså annonser. Det är ju helt enkelt betald liksom, reklam för någon helt annan organisation. Men det finns också någonting som heter annonsfeatures. Och det är när man försöker, man gör reklam, alltså det är betalt av någon annan. Men man försöker så mycket som möjligt få det att se ut som någonting journalistiskt. Och de typen av mellanvarianter finns det en hel del av. Så de kan man vara lite vaksamma på. Det är tänkt att se ut journalistik, men det är fortfarande precis samma syfte, just att det är betalt av någon annan liksom, för att göra reklam för dem. Så finns det då nyheter. Och en vanlig nyhetsartikel, det är helt enkelt, det är producerat av redaktionen eller beställt av redaktionen på något sätt. Det är opartiskt, det redovisar fakta liksom. Så finns det notiser som är också nyheter och följer samma principer, men att de helt enkelt är mycket kortare. De är kanske 500 tecken, liksom, så bara korta små notiser. Så finns det kommentarer som man ser på nyhetsplats ibland också. Och det är mer så här av någon slags analyser. Det är fortfarande inget personligt ställningstagande, men det är lite mer analyserande, inte bara så här rent faktaredovisande. Liksom. Och sen ibland på nyheterna så ser man också reportage. Och det är ofta längre texter. De är ofta lite mer subjektiva, lite mer personliga än vanliga nyheter. Ofta lite mer tidlösa. Och framförallt så är det liksom en närvarokänsla. Det är det som är grunden i ett reportage. Att du direkt känner dofterna, du hör ljuden, du får beskrivet hur det ser ut på plats. Att du ska känna att du är där. Och det är det som är grejen med ett reportage. Så. Sen har man då olika typer av åsiktstexter. Och det är då både opinionssidorna och kultursidorna är egentligen mer eller mindre liksom åsiktsmaterial. Så de är sällan skrivna av nyhetsreportrar, utan man försöker hålla en väldigt tydlig gräns mellan nyheter och åsikter. Utan där är liksom tanken mer att det är själva skribentens egna åsikter som kommer fram. Så när det gäller opinion och debatt och ledarsidor och sådär så har vi ledaren. Och den är skriven av tidningens egen ledarredaktion. Så den har en politisk färg som liksom tidningen berättar vilken den är. Så den ska liksom representera tidningens ståndpunkt, ledaren. Så den är skriven på uppdrag av tidningen. Liksom. Sen har man då debatt. Och det är skrivet av skribenter utifrån. Och då kan ofta vara så att texterna faktiskt är betalda och beställda. Så att man hör av sig till liksom
olika typer av experter eller representanter, folk som är insatta i ämnet och ber om någonting. Liksom. Kan också vara skickat utifrån, men att det just har en lite större dignitet, att det är folk som verkligen kan sitt ämne. Sådär. Sen har man ju då insändare, och det är ju sånt som kommer in spontant från privatpersoner på ett annat sätt. Och de får man ju inte betalt för. Och sen på kultursidorna så kan det se ut på lite olika sätt. Alltså där finns ju även rena kulturnyheter, notiser, reportage, den typen av material, precis som på nyhetssidorna. Liksom. Men kultursidorna utmärker sig också genom att man har en massa andra genrer som är mer personliga. Och det är då till exempel krönikan, som är en väldigt personlig text där man har sitt eget jag i centrum. Som ofta tar ställning, liksom, och den kan vara både allvarlig och humoristisk, så, men personlig alltid. Liksom. Kultursidorna har ju också recensioner som är en väldigt viktig del av det som de gör. Och det är ju också så här personliga liksom, åsiktstexter, men då man då utgår från ett specifikt verk. Liksom. Och så finns det också, ibland i alla fall på kultursidorna, någonting som man kallar för isär. Och de har en tydlig egentligen definition. Och det är att det är en längre text nästan alltid. Och att den är resonerande och prövande i sitt angreppssätt. Man slår inte fast någonting, utan man funderar i lite olika banor. Och kanske kommer fram till någonting eller kanske inte. Men det är väldigt specifikt, speciellt sätt att skriva. Liksom det här prövande, just funderande, resonerande. Och de är också personliga då, essäerna på kultursidorna.